För igår kväll så avslöjades namnen på de författare som har chansen att få årets Augustpris. Ja men visst, och det är ju kanske Sveriges allra tyngsta litteraturpris. Och en av de nominerade till årets skönlitterära bok, det är författaren Sami Said med sin kritikerhyllade roman Människan är den vackraste staden. Välkomna Sami och grattis till dig och Karin Olsson också, kulturchef på Expressen. Ja du Sami, grattis. Hur känns det här? Man hoppas ju alltid att det ska hända någonting som förändrar den, som tvingar den att skärpa sig. Men man förblir sig själv. Jag är liksom fortfarande skelögd till exempel. Ja, men det har gått ganska bra ändå, eller hur? Ja, precis. Ja. Men jag tolkar det som att du är väldigt glad över detta. Ja. Mm. Men du, för den som inte har läst din bok som har fått fantastiska hyllningar, kan du berätta lite grann vad den handlar om? Den handlar för mig i alla fall om pengar och bristen på pengar. Om vänner och familj och bristen på det. Och så drömmar som man aldrig når. Mm. Sammanfattningsvis. Låter kanske lite tråkigt, men det är en komedi. Jag tycker det låter tråkigt. Men du själv, lämnade ju själv dig trea en gång i tiden. Hur mycket av dig själv har du tagit med i den här boken? Från början fanns det mycket, men jag insåg att det funkar inte. Så allt det där är utrensat. Den handlar inte om mig längre. Hur menar du att det inte funkar? Nej, för att min egen röst passar inte in i boken. Nej. Utan det är San Francisco som är mycket mer glad, lättlint person. Mm. Okej. Okay. Ja, Karin. Samir slåss ju med några andra i den här klassen. Vi ska bara se vilka de andra är och vilka trender ser du annars bland de nominerade? Jag tror vi har en lista på de andra som är nominerade här också. Här har vi dem. Linnea Axelsson och så Ulf Eriksson, Kenneth Hermele och Björn Underborg också, Sami då och Karin Smirnoff. Ja, först och främst måste man säga att det var en chock tror jag när de här titlarna och författarna släpptes. Många av de här stora förhandsfavoriterna, Jonas Hassen-Khemiri med Pappaklausulen och Sara Stridsberg med Kärlekens Antarktis var inte med. Så att det här var mycket liksom doldisarnas Augustpris, förutom Sami då som var en av de förhandstippade. Mm. Och Sami har ju varit en som på något sätt har puttrat i de här sammanhangen länge med sina två tidigare böcker också som har blivit väldigt hyllade. Mm. Men det jag tycker man ser att det är många böckerna som på något sätt handlar om Sveriges historia, inte bara i den skönlitterära klassen utan även i den facklitterära, på något sätt bearbetar Sveriges historia. Till exempel Björn Runeborgs socialdemokratiska noveller som vi såg på listan. Den handlar om hur kända personer och den socialdemokratiska historien hamnar i helt nya sammanhang. Och det var en bok som ingen hade tänkt på, tror jag. Och det är den största överraskningen? Ja, en av dem i alla fall. Mm. Björn Runeborg är i 80-årsåldern och var tämligen bortglömd. Och plötsligt nu är strålkastarljuset. Det är faktiskt ganska häftigt. Ja. Man brukar säga att det här är kanske det tyngsta litterära pris i Sverige man kan få. Då. Vad betyder det för en författare att få det här priset? Framförallt är det ju kommersiellt viktigt, tror jag, att man plötsligt når ut till en mycket större publik. Bokhandlarna börjar skylta med boken, August nominerad. Och det är liksom en fin utmärkelse som följer en genom hela författarskapet. Så att det är väldigt viktigt för författarna att bli nominerade. Så att det är nog många förlag och även författare som känner sig ganska besvikna idag som inte kommer med på listan. Mm. Mm. Sami, vad tror du att den här nomineringen kan leda till för din del? Vad hoppas du på? Att boken blir läst, först och främst, tror jag. Man når, för nu har de ju en pitch att sälja in i sin reklam. Att August nominerad och så vidare. Så det hoppas jag, att boken blir läst främst. Och kanske nå en annan publik? Ja, precis. Mm. Jag har inte den idén om att jag har en specifik målgrupp, utan jag hoppas att så många som möjligt läser boken. Ja, vad tänker du, som Karin sa här, det var en del förhandsfavoriter som Jonas Hassen-Khemiri och så vidare som inte kom med, att ni slutade om på vägen. Hur känns det? Jag brukade tänka så här, för att mina författare blev aldrig nominerade, att det var inte de bästa böckerna som vann priser. Så det fanns en viss typ mainstream litteratur. Ja. Så det känns kanske som att dels att jag har blivit som de andra och, så de som, och att kanske de som inte blev nominerade kom undan. Ja, nu ska du inte spela ner det här. Men du Karin, jag tänker på, vi har ju en pågående nyhetsrapportering kring vad som händer i Svenska Akademin och att det inte blir något Nobelpris och så vidare. Och kan ett sånt här pris betyda kanske än mer, i alla fall i Sverige?
under sådana, när det är som det är med svenska akademin? Ja, kanske akademin. För själva bokförsäljningen. Ja. Men den stora förlusten med Nobelpriset är att den översatta litteraturen inte får en skjuts. Nej. Augustpriset är ju då som bekant bara svenska böcker. Mm. Och den översatta litteraturen har det ganska tufft i Sverige. Vi läser mer och mer svenskt och vi läser mindre översatt litteratur. Så att det går inte riktigt att kompensera tyvärr med Augustpriset hur bra böcker det än finns. Men jag blir lite ledsen, han har samtidigt spelat ner sin bok. För ja. han har en fantastisk förmåga att berätta liksom lekfullt och roligt och berörande om ganska tunga ämnen. Och där handlar det om en flykting som papperslös blick på Europa. Mm. Och ändå är det väldigt kul. Mm. Konst att kunna skriva på det viset. Verkligen. Mm. Ja. Men hur var skrivprocessen för dig bakom den här Människan i den vackraste staden? Du har ju lagt ner många år. 5 år tog det. Och det har varit en mödosam process för att jag inte hittat fram till språket. Det kom inte av sig själv utan det var ett arbete. Så det var först efter andra genomarbetningen som jag kom på ens vad boken handlar om. Mm. Oj, ja. Så då försvann en tredjedel ungefär av boken och så språket kom också ungefär i samband med det. Men då tänker man så här, 5 år och nu är den är i din hand nu och har varit ett tag och sen så då även då nominering. Hur känns det då att släppa någonting som varit så stor del av ens liv då i 5 år. Nu är det liksom jag krisade lite efter det var färdigt. På vilket sätt då? Ja, jag har fått order om att inte prata om det. Men jag krisade ganska allvarligt kanske. Ja. Ja, men som sagt, det är inte så konstigt. Man släpper ifrån sig en bebis. Ja, Karin, vem tror du kommer vinna då? Just den här klassen. I den här klassen så tror jag faktiskt att Sami har en väldigt god chans. Mm. Och som sagt, han var ju förhandstippad redan innan och är den som har fått liksom genomgående väldigt fina recensioner. Mm. Men det är klart att det är bara kandidater över hela fältet. Mm. Ja, spännande. Den 26 november får vi alltså veta vilka som tar hem priset i de olika kategorierna. Oavsett hur det går så stort grattis, Samir. Tack. Verkligen. Stort tack till er båda för att ni kom hit.